jag tänker att med sårbarheten så kommer ju också kontakten till känslorna liksom. Mm. Och det är mycket lättare att vara arg än att ha ont. Ja, visst. Och med den där smärtan så kommer ju den där sorgen som du pratade om liksom. Mm. Jag tänker också att så här, sårbarheten är ju vägen ur allt det där. Det är liksom det som bryter och öppnar en annan väg plötsligt. Vad är det som utmynnar efter man har varit sårbar? Liksom, vad kommer efter sorg? Efter den sorgen? Ja, istället för att bara prestera så fick jag liksom gå tillbaka till vad är det jag vill säga med min musik? Vad är det jag vill förmedla? Och det känns så viktigt idag att för mig att gå till det. Få vara i det som känns på riktigt. Jag försökte liksom nysta ut det här grumliga som var i mina tankar. Liksom. Att jag visste inte, jag kunde liksom inte sätta ord på de känslorna jag kände. Och så blev det liksom bara för mycket känslor liksom. Grumliga, oklara tankar lever om. Var är du när det känns? Var är du när det bränns? Allt som känns är här och nu. Här inne i mitt bröst. Sommarregn stillar busen. Det ger mig luft. Men vad kommer efter sorg? Vad kommer efter jag öppnar mitt hjärta? Vad kommer efter det? När jag förstår. Vad kommer efter sorg? Vad kommer efter jag öppnar mitt hjärta? Vad kommer efter det? När jag förstår. Andas in, hittar tillbaka. 10 år sedan sist. Det som finns kvar. Da da da.
lite kaffare. Ja. Jag gjorde det ganska starkt nu, ska jag säga. Det är okej. Yeah. Okay. Ja, men det är bra. Ja. Jag gillar starka. Jag är ju man. Jag gillar stark kaffe. Det är jävla meskaffe. Kärringblask. Änglapiss, som jag brukar säga. Det är så jävla viktigt att ha ont i magen efter man har druckit kaffe. Man känner lite skam och ångest och ont i magen. Ja. Men det är sånt man får ta. Alltså, jag känner ju ingenting. Jag känner ju inte känslor. Jag stängde av i 3-årsåldern. Fy fan vad hemskt. Ja, jag stänger av här. Och så... Vilken är din kopp? Jag kommer inte ihåg. Det är den där. Då. Yes. Finare man fan.